Ända sedan Marco Polos dagar har sagor om landet där solen alltid stiger, den bortre orienten i öst, intresserat och inspirerat drömska västerlänningar. Ibland lite för mycket, vilket lett till stora omvälvande konflikter och blodiga krig i den region som blivit vår absolut största tillväxtmotor. Trots det, eller kanske just på grund av mytologiseringen av bortre Asien, har vi svårt att förstå tankesätt och utveckling i den här fragmenterade regionen. Därför är det dags för Follow The Money, som ju är en podcast om makt, storfinans och börsen av med mig, programledare Martin Nilsson och utrikesredaktören Joakim Rönning att ta avstamp för den här efterlängtade sommarserien som inleds här och nu och då ta sikte på att gå på djupet om historien, makten och storfinansen i detta Asien. Vi uppmanar alla att spetsa öronen och tillåta sig bli en västerländsk, markopolisk drömmare i fyra avsnitt. För nu ska vi prata om draken Kina, om det ständigt imperiedrömmande Japan, om balansbrädan däremellan i det delade Korea och hur konfliktytor blivit permanentade till moderna tiders handelsbord efter århundraden av schismer och påminnelser av blodiga övergrepp. Det blir en resa längs sidenvägar till lands och till sjöss med och mot kommunister med machete i hand under Indochinas krigshärjade djungeltak och ut i superapparnas cyberrymd i Indonesien, Malaysia och Vietnam. Och vi ska såklart också prata om Sydostasiens tigerekonomierna Taiwan, Singapore och Hongkong. I det här tredje avsnittet tar vi nu i tur med den blodigaste perioden i regionens moderna tid och för första gången vill vi varna känsliga lyssnare. Och det är inte bara de japanska generalernas fel, utan också män som Ho Chi Minh, Robert McNamara och Paul Pot är högst bidragande till. Jocke det känns som att det här kan bli ett långt avsnitt, eller hur? Jag hoppas vi väl. Men nu ska vi börja redan 1929 Alltså <laughs> det ska vi göra? Ja. Mm. Svarta torsdagen, vad, kan du, vad har du på svarta torsdagen? Ja, en tuff nedgång på börsen där på Wall Street Ja, det var ju det som satte igång den finanskris som kom att bli en ödesdiger depression i framförallt USA och Europa ju som många har tillskrivit som bakgrundsskäl till att vi fick ett andra världskrig mm. Och det här är ju en händelse som inte bara drabbade USA och Europa utan naturligtvis också välutvecklade nationer i den här delen av världen som vi rör oss i nu. Mm. Alltså Japan till exempel. Och när det inte går att handla på grund av depression och eh, finanskris, vad gör man då? Krigar. Som ju Japan, som ett land med mycket folk, mycket befolkning och inte så mycket råvaror har känt sig nödgade att göra då. Och då har man framför allt, oftast tagit sikte på en region som ju heter Manchuriet. Mm -hmm. mm, hur, hur ser, om vi nu tar det lite lugnt och mm. målar upp eh, imperiets mm. kartbild, hur ser det ut i världen? Ja, det är ju då, eh, precis här innan kriget bryter ut så, så har ju just eh, Japan då fått upp ögonen för sin omvärld ordentligt. Och där nu, i början på andra världskriget så, så inleds ju alltihop i, eh, i Europa ju. Och tyskarna far fram som yrvindar i både öst och väst mm. och lägger kolonialmakter såsom Nederländerna och Frankrike under sig. Ju. Och det är ju länder som har väldigt mycket att säga till om i just Sydostasien. Mm. Nederländerna sitter på Indonesien. Frankrike sitter på hela Indokina i princip. Och sen så har vi Storbritannien också som ju plötsligt är involverade i det här kriget då när man ska mota tillbaks tysken, nazisterna. Och då ser ju naturligtvis Japans härskare att här finns det ju kanske en anledning då för oss att spänna bågen lite grann och försöka lägga de marker under oss som imperialister från Europa länge har suttit på och dragit nyttorna ur. Så man, man ser lite tillfälle här när Frankrike och ja. Storbritannien har trupperna på hemmaplan mer? Ja, det kan man väl säga. Men framför allt då så vill jag börja med att beskriva den här invasionen av Manchuriet då och den sker egentligen innan andra världskriget tar fart ordentligt. Det har börjat puttra i Europa med en Hitler i maktposition och en massa falska löften om att det inte ska bli krig som ju det mesta fokuset riktas mot då och den politik som förs plötsligt i kärnan av Europa och den stabilitet som, som ju har funnits där sedan första världskriget plötsligt är ifrågasatt. Mm. Så, så börjar den japanska expansionismen ordentligt i, i början på 30-talet när man då lägger under sig Manchuriet och det är en region som ligger norr om Koreahalvön. En väldigt bördig och eh, resursrik region som Japan och Närliggande också ju Ryssland har haft ögonen på väldigt länge Det var ju ett av inslagen i det japansk-ryska kriget som vi pratade om i tidigare avsnitt Där då Ryssland fick stryk mot Japan för första gången Det var första gången som Som något land Utanför den västerländska intressesfären hade besegrat ett land ur densamma mm. Och det här ledde ju i sin tur då till att det blev ett strå för tungt att bära för Nikolaj den andra, saren tsaren i, i Ryssland och att det blev en sovjetrepublik därefter då med Lenins bolsjevikrevolution och den ska vi prata mer om lite senare. Och ett litet eh, stärkt självförtroende för, för japanerna också kan man tänka sig. Ja precis. För det här, eh, man, man annekterar manchuriet kan man säga och så döper man en republik där till Manchuko och så tillsätter man den kejsare som har avsatts som den sista i Kina som ju är en, ett land med en lång historia av de här dynastierna mm. som då har ja, haft sina uppgångar och fall om annat där då det har blivit lite det här förvärva, ärva, fördärva dynamiken som vi även ser i företagssfärer mm. uh, att det då är en kompetent ledare som kommer till makten ofta sen så går hans makt i arv Ättlingarna blir allt mer inkompetenta, allt mer korrupta och till slut så blir det för mycket och så slår nästa dynasti klona i den sittande och välter den och så börjar de på nytt ungefär. Ja, det här fungerar också för, för länder också såklart. Ja, ja. Så, så den sista kejsaren då som, som välts av tronen 1906, han kommer då alltså att bli ledaren för den här ledbandsrepubliken där Manchoko som, som då Japan egentligen är den som styr. Men det stannar ju inte där då för, för Japan som ju ser ett intresse av att fortsätta sin expansion som sagt. Så man börjar ju ge sig på Kina i, eh, i en större mening och tänker sig väl att ja, men Kina det, det är ett stort men desorganiserat land där man då har dels eh, Chiang Kai-Shek som är folkrepublikens fiende för folkrepubliken. Det är det Kina vi känner idag ju. Kommunist-Kina. Det här är alltså en Chiang Kai-Shek, en eh, ledare för republiken Kina, inte folkrepubliken. Mm. Han är alltså antikommunist och sitter på makten i Kina, den formella makten, och talar för Kina i internationella församlingar och dylikt. Och han för ju då, ska man säga, en, en kamp dels mot, mot folkrepublik anhängare till Mao då ju, som sedermera kommer att besegra honom. Det, det kan man väl avslöja redan nu, för det, är det vet ju alla. Ja, det är inte så mycket spoiler. Och dessutom då mot Japan. Och Japan för ju en väldigt aggressiv krigföring här i Kina i slutet på 30-talet och intar både Peking och Shanghai, som ju är de största städerna i Kina. Men vid tidpunkten för de här stridigheterna så har Chiang Kai-shek Nanjing som sin huvudstad. Så... Då bestämmer sig ju naturligtvis japanerna för att efter de här ganska så förödande slagen både mot, i, i Peking och dessutom en belägring då av Shanghai som har krävts mycket mer än vad man hade trott då när man gav sig på Kina och tänkte att det här ska vi ta på några månader ungefär från japanskt håll. Då. Men det var tufft. Det blev tuffare än vad man hade tänkt sig. Visst att Kina hade ju en, en ganska så omodern militär men de har ju mycket människor liksom, så att det, det blev ju en Väldigt blodigt i de här inledande slagen om städerna Peking och Shanghai. och Dessutom så är det, ju, det är ju städer som är byggda, framförallt Shanghai, på ett närmast europeiskt vis. En internationell storstad med dessutom mycket västerländsk befolkning. Beskickningar från <kör> västmakternas både liksom administrationer och även en hel del näringslivsfolk som har flyttat för att komma åt den stora marknaden i öst. Då. Markopoliska äventyr. Mm. Men det som vi ska prata lite grann om här är då slaget om Nanjing som vi redan har anmält i ett tidigare avsnitt. För det är då ett av de största krigsbrott som någonsin har begåtts. Och vilken, vilken tidsperiod snackar vi lite mer <coughs> precis här? Ja, det är alla de här tre händelserna, Peking, Shanghai och Nanjing inträffar 1937. Så det är då det är fullt krig. Men jag tror inte det är, det är inte helt liksom ett förklarat krig, men, men Japan försöker utveckla sin, sitt imperium här och lägga under sig lydstat till i, i form av hela Kina i princip. Det är helt mm. uppenbart. Och det är svårt eftersom att Kina i sig inte är helt enat. Liksom. När ja, just man då det, har... Det pågår den här striden mm. mellan Chiang Kai-Shek och Folkrepublikens anhängare. Ja, precis. Men det Chiang Kai-Shek gör då när, när japanerna ställer sig på tröskeln till Nanjing är ju att fly staden. Och med sig så tar han stora delar av den armé som har försvar, varit som ett försvar runt staden. Och ganska så snart så har den här kvarvarande militärstyrkan där förintats och flytt hals över huvud de är. och då utbryter den massaker som vi vet alldeles för lite om men som fortfarande vilar till grund för oerhört mycket fientlighet mellan Kina och Japan och det är då massakern i Nanjing där dör ungefär 600 000 personer och det är en massaker i en tätbebyggd stad som är dessutom ganska så moderniserad de senaste 20-30 åren för att Kina då ska under Chiang kai få någon sorts... Eh, man har tagit intryck från väst och försöker precis som Japan göra sig till del av eh, de näringslivsmöjligheter som finns och stärka handelsförbindelser och dylikt. Mm. Så när det här slaget bryter ut så, så har ju alltså militären flytt och det är dessutom så att japanska armén har ju fått sig till dels att krossa kineser ungefär som att trampa på kackerlackor så det här urartar ju ganska snart i den här vidriga krigsförande konsten våldtäkt. Och det sprids propaganda även som nyheter i Japan då och det är ju därifrån man kan dra slutsatsen om hur, hur vidrigt det var här egentligen på grund av att japanerna skrev hem om det själva. Det finns till exempel då i Japans, en av Japans största dagstidningar en... En bildnotis om en troféjakt som har ägt rum då mellan två stycken japanska soldater som med samurajsvärd tävlat om vem som kunde hugga huvudet av hundra kinesiska fiender snabbast. Förstår att det vilar ont blod mellan de här länderna än idag ja. Ja, precis. Det, och dessutom så är ju det här en fråga som man fortfarande i Japan ser som någonting som väl mest är kinesisk propaganda. Alltså att man har ljugit ihop det här för att ställa Japan i dålig dager då. Att det egentligen snarare var så att uh, det var regelrätta strider och sen så har hela det här paketet med massakern kommit att bli något man mer än vad det egentligen var. Man inte ansvar för det? Nej, inte helt. Uh, det är väl fortfarande ett, ett, ett uppvaknande som behöver göras och en vitbok som behöver skrivas. Men det här gör ju att Japan blir en vad ska man säga? En världsledare på det här med grymhet. Vi har ju pratat lite tidigare om shintoismen och den militariserade formen av shintoism som då har kommit att bli en japanifierande kraft i Japan, alltså att man ska ha ett, en ledstång att hålla sig i för att klara av det här med imperiebyggande och att vara i andra länder och kriga på, i regioner som man inte känner sig hemma i. Det urartar ju här på ett väldigt makabert sätt. Det gör det ju även senare i andra världskriget i form av den här auktoritetstron och hederskulturen leder till att vi får den här suicidvurmen i den japanska militärmakten. Det är ju känt sedan gammalt då att det finns något som kallas för harakiri, att man skär ut sin egen buk om man har förlorat ett slag och överlevt. Som befälhavare så ska man inför sina fiender ta sitt liv på ett, ett vidrigt sätt dessutom för att, för att ha kvar sin heder som en åh, krigare. Live by the sword, die by the sword och så vidare. Mm -hmm. Det här tar sig även uttryck i det japanska flygförsvaret ju. Där vi har kemikase, piloter och sådant då när man ser slaget som i princip förlorat, man har inte kvar några bomber på, på sin sitt vapen som ju är ett flygplan så då störtar man in i fiendens... Skapar ett vapen av sig själv ja, istället. Precis. Och det här leder ju till lite senare i historien ändå. Eh, är det under 1940 någonting? Som är Pearl ja, Harbor? precis. För nu pratar vi, om vi ska prata om att Japan tar sig in då i andra världskriget så är det ju efter att kolonialmakterna har fått en hemfront att börja, börja gräva ner sig i och inte har så mycket tid och resurser över till att härja runt i Indokina och styra och ställa eller att vara i, i Indonesien och utvinna råvaror som olja med sitt oljebolag som heter Shell till exempel. Då. Mm. Um, det hade ju inte funnits utan Indonesien. Men vi får då den här, för många ganska så oklara, händelsen med Pearl Harbor där då Japan gör ett um, överraskningsangrepp Många har ju tolkat det här som att, aha, då var det fara och färde och så började man ju till och med sätta japaner i, alltså amerikanska japaner i koncentrationsläger för man var rädd för att eh, i princip det fanns en en förhoppning och en, en en önskan om att invadera USA. Det har man väl på senare tid, eller i, i historien kunnat gräva fram att så var det ju inte, utan det här var ju en fråga om just att man ville lägga under sig hela Stilla havet och Det skulle man inte kunna göra då om USA hade sin Stillahavsflotta intakt. Så hur såg det ut här i Stilla havet under, under tiden? För nu snackar vi ju att andra världskriget har brutit ut. Mm. Det måste ju vara, som vi sa tidigare, att de kolonisatörerna som tidigare har haft inflytande i regionen, de är på väg bort och har satt trupperna istället på hemfronten för att där är det kaos där då, när man slåss mot nazisterna. Och Då har vi istället två stycken opportunister som vill ta inflytande i regionen, i Japan och i USA. Och Här då så menar du att, att Japan överraskar USA och tänker att nu smäller vi på dem. Ja, för att just ta det här väl som annars USA hade hade haft anspråk på naturligtvis. Kanske inte som att direkt ta över Indonesien, eller Malaysia eller, eller Filippinerna. Eller sådär, men att man då skulle ja, men utöva sitt inflytande här och framförallt sätta stopp för Japan. Så det man gör då från japanskt håll är ju det här överraskningsangreppet Man går Dels torpederar man ju ner en massa slagskepp i, I hamn som ligger i hamn då i Pearl Harbor som ju är på Hawaii Eller vänta nu På Hawaii är ju fel att säga Det är väl på Oahu som är i delstaten Hawaii Men det, det är där i alla fall Aha. Så det är mitt, mitt ute i Stilla havet men ändå en am amerikansk delstat ju Och här ligger då stora delar av Stillahavsflottan förlagd. Man lyckas ju hyfsat liksom Man kanske borde ha smält på någon extra extra gång för att liksom, ordentligt skada För en person som vi redan har nämnt i tidigare avsnitt som en liten upptrappning är ju Amiral Yamamoto mm -hmm. Och här tycker jag vi kan börja prata lite grann om agentism För han är då en japansk amiral som har utbildning från USA är det det som är definitionen av agentism eller vad, vad skulle du säga? Till? Ja, det får man väl säga, men alltså agentism det är ju så här att man har, man har eh, allianser som är dolda eller ja, åt något håll. Mm -hmm. Antingen är du agent för ditt land eller mot ditt land kan man säga. Och det är väl inget tal om att Yamamoto skulle vara en amerikansk agent liksom. Men han arbetar nästan som en sådan i upptakten till den här planeringen då om vad Japan ska göra mot USA. Mm -hmm. Han är helt emot att man ska agera då på att slå ut den amerikanska Stilla havsflottan. Han tycker det är alldeles för farligt att det kommer leda till att USA ansluter till kriget och att Japan då som redan har skrivit en del avtal med Tyskland och Italien då som gör de andra i axelmakterna. Att USA då plötsligt kommer vara en, ja men såklart en given fiende och när en given fiende som USA börjar trappa upp sin krigsmakt, då har man inte så himla många månader på sig innan det börjar blåsa rätt snålt kring uh, den egna militärmakten och det är ju precis det här som händer då. Och det här du menar att man kanske borde tagit i lite mer i så fall om man ändå skulle ja, in där och veva? precis. Så det här blir ju upptakten i sin tur då till att USA går till motanfall och Yamamoto visar sig få ganska rätt för han har nog sagt till det här krigsrådet innan han till slut går med på att okej okay, vi gör det att vi kommer nog ha sex månader och kunna härja ganska ordentligt men sen kommer ju USA komma tillbaks när de har ställt om sin ekonomi till en krigsekonomi och producerar militärfordon och korvetter, alltså inte bilmärket utan båttypen som används för att föra krig med. Istället för vanliga båtar så kommer ju USA att köra över alla i hela, alla, alla världens länder om man så vill. Mm. Och det får de ju väldigt rätt i. Då, ungefär ett halvår senare så utbryter då slaget vid Midway som är ett av de största sjöslagen och det mest, absolut det mest avgörande sjöslaget i andra världskriget. Och Det är då ett slag där USA eh, lyckas betvinga Japan och därefter så, så är det ju ja, tack och godnatt egentligen för Japan som, som krymper sitt, sin intressesfär allt mer. Och alla känner ju till de här slagen. Vi har Guadalcanal och vi har Saipan och vi har Ivo Jima och Okinawa. Rabblade upp så. ett par riktigt bra filmer där tror jag. Ja, det är mm. ett gäng bra filmer som utspelar sig kring de här öarna. Mm, just det. Du, du var mm. inne på agentismen. Mm. Jag förstod väl en del av Yamamoto just att eller agentismdelen av det, men har vi fler personer? Det här som att du ville utveckla det. Kul att fråga Ja, det har vi såklart. Alla i den här soppan är ju egentligen så att man kan börja blanda in lite agentism i det hela. För Chiang Kai-shek som vi redan har nämnt då, som är republiken Kinas ledare. Ja. Han utbildade utbildad i Japan, hmm. Så där tänkte ju Japan att här har vi en bra kille som vi kan skicka hem och så kan han ge oss Kina i ledband men det var ändå det han ju som man jagade ända till Nanjing. Ja, precis. Eller bortom Nanjing till och med. Mm. Men han viker sig inte då, men det slutar ju för hans del, som vi också väl har sagt i något tidigare avsnitt, att han hamnar ju i Taiwan och upprättar republiken Kina där, som ju fortfarande finns kvar. Mm. Till skillnad då från folkrepubliken, som företräds av Mao Zedong. Just det, han tog ju makten där istället. Ja. Det slutar ju då med det kinesiska inbördeskriget som bryter ut här, slutet på andra världskriget. Och, eller bryter ut, det fortsätter efter andra världskrigets slut när Japan har fått packa ihop och dra. Så, så fortsätter kriget då mellan de två olika fundamenten kommunism och republikanism då. Måste jag Så att agentismen måste inte vara rakt av sinna. det räcker Nej, bara att alltså, man har utbildats någonstans, skapat ideologier som ligger i linje med fiendens kanske? Ja, om det du kan man väl säga. säga men, men det, är är också, det är också intressant då att, liksom, att Japan försökte få Chiang kai som någon sorts knähund, men det funkade inte riktigt. Mm. Uh, vi har fler exempel på, på det lite senare i den här berättelsen om post andra världskrigs eh, Sydostasien. Har vi rört oss så pass långt fram nu? Att det är post? Ja, det börjar vi väl bli och nu är det väl kanske dags att börja välkomna två andra herrar in i den här leken som också man ska prata om inom termerna av agentism egentligen tycker jag. Mm -hmm. För här gör ju Ho Chi Minh inträde i historien. Och vem är Ho Chi Minh är då han som kommer att bli först och främst Nordvietnams ledare I det som sedermera kommer urarta i de indokinesiska krigen Och Ho Chi Minh då är en bondpojk som växer upp i centrala norra Vietnam Men han är en man som kommer bli av världen, om man så säger Han mönstrar på en sån här ångbåt i Franska Indokina och så reser han hela världen Liksom lägger hela världen under sina fötter ungefär Först då i Paris och därefter vara både i London och i New York och innan han till slut hamnar i, i Moskva. Men vi börjar med hans liksom persona när han, när han är i Paris då och börjar ta till sig av den kultur som finns i Europa. Och först och främst så börjar han ju hata kolonialismen. Han pratar ju perfekt franska och är ju i princip liksom att betrakta som halvfransk eftersom att Indokina är ju är under fransk ockupation. Men han, han blir ju väldigt färgad av den, de kommunistiska tendenser som, som finns här under mellankrigstiden. Han anländer redan under första världskriget och är faktiskt med som en, som journalist, när man förhandlar om, om Versaillesfördraget då, det som avslutar första världskriget och som sedermera väl har eh, anklagats av tyskarna för att ha lett till hyperinflation och för att man fick så stora krigsskadestånd på sig av de vinnande makterna då att... gjorde att man enda, endast kunde lösa det genom att trycka oh, pengar. De. Mm. Och det i sin tur då ledde fram till att, att uh, en Adolf Hitler, en nazist kunde ta podiet i riksdagen i Berlin. Den gubben kan vi mycket om. Ja, fortsätt han med hoppar vi över. Ho Chi Minh. Ja, Ho Chi Minh, han är då som sagt en journalist i i Frankrike först och främst. Och han hankar sig runt här. Det är inte så att han är någon, någon glidare direkt, men uh, han gör sig ett namn och blir förföljd av fransk säkerhetstjänst för att man upptäcker ju att här är det någon som är antikolonialist och uh, dessutom vietnames. och man, man hittar lite olika skrivelser som han då har publicerat på olika platser. Men han rymmer ständigt och är som sagt i både New York och i, i London och får ju se det förtryck som, som invandrare utsätts för där, inte minst av asiatiskt ursprung då. och han hävdar att vi måste slå oss fria och han när drömmar om att få hjälp då av andra världsmakter som till exempel antikoloniala USA ju är på den här tiden, USA har inga kolonier många problem i övrigt med deras liksom internationella moraliska ståndpunkter senare i historien men på den här tiden så är man inte kolonialister i alla fall. Men han misslyckas ju och till slut så blir det hans sista tillflyktsort då när franska säkerhetstjänsten knappar in på honom att fly till Moskva. Där ju Lenin har tagit makten med sin bolsjevikrevolution. Han är väldigt imponerad av de idéer som, som föds här med Liksom anammandet av Karl Markstads kapital och det är ju i de här trakterna som han har rört sig ju i Europa och de intellektuella kretsarna i, i Paris och runt omkring. Så det är ju inte så konstigt egentligen att han, att han är attraherad av det här och dessutom då försöker se vad det kan göra med anti den antikoloniala strävan som han står för då. Att, ja, fundamentet är ju att man ska, man ska krossa alla nationalstater och istället upprätta Sovjetrepubliker ju. Som, som alla då har en och samma ska man säga, målsättning då, att folken ska befrias. Mm. Uh, han blir då en väldigt viktig person i det som kommer att kallas för Komintern och det är då det kommunistiska internationella förbundet ska säga, som, som då ska ju, verka för att man ska just kavla ut socialismen över världen. Knyta samman olika kommunistiska ja, stater. precis. Mm. Så han blir också då en medgrundare till det fransk-indokinesiska första kommunistpartiet Mm -hmm. Och han slår sig ner i Kina för då att han tänker sig börja etablera en rörelse som då ska flytta ner i, i Franska Indochina. Här grips han av, nämnde Chiang Kai-Shek som ju är antikommunist, sitter i fängelse i ett och ett halvt år. Men sen så börjar han då med hjälp av Mao faktiskt kunna röra sig neråt då mot Nordvietnam och där upprättar han då Vietmin den rörelse som kommer att bli det som ska kriga bort både fransmän och amerikaner och kineser. Hmm. Så där har vi också en man som går att kalla för en faktisk Sovjetagent. Han, uh, han åkte dit som en utsänd av Komintern. En organisation som, som styrdes av sovjetiska kommunistpartiet. Med... Och tillbaks till, till hemlandet och uh, ska försöka ja. implementera de här idéerna. Då. Ja. Och 1940 då när Frankrike har fått stryk av, av Tyskland och blivit ockuperade själva då eh, skrider han till verket och går in i den nordvietnamesiska djungeln och ja, börjar förberedelserna för att kasta ut de franska ska man säga, marionettregimen som, som styr i Vietnam. Som är starkt försvagad också, som vi snackade om tidigare. Ja, Från. men det, det är ju ett, ett, ett land som då Frankrike inte har besittning över, men som, som är i sin tur då en lydstat åt Frankrike. Men det är väl ju inte eh, Ho Chi Minh att det ska vara så. Mm. Så han ser ju till att först förpassa då De här administrativa, franska lydstatadministrationen till Saigon i Sydvietnam Så här upprättas ju två olika länder Sydvietnam och Nordvietnam Och det är ju de två som sen kommer kriga långt och länge Och Sydvietnam får ju initialt då stöd av Frankrike då och naturligtvis USA För här har vi också någonting som vi börjar behöver nämna och det är ju den här kommunistskräcken som ju sprider sig i hela västsamfundet men framförallt via USA då. Efter att andra världskriget har fått sin slut. Ja, precis. För då har vi ju då det här inbördeskriget i Kina mellan folkrepubliken och republiken. Mm -hmm. Eller jag vet inte om folkrepubliken egentligen är utropad innan Mao Zedong har vunnit men det är ju där det landar i alla fall till slut. Men det första liksom, äh, stora agerandet som USA står för är ju i Korea när man anser då att med Kina hjälpta styrkor i Nordkorea börjar intervenera i syd. Är det? det är väl ganska uppenbart att man gör det. Man försöker ju lägga under sig hela Koreahalvön. Och då kommer ju USA till undsättning söderifrån. Ganska stärkta efter... Ja, väldigt stärkta. Man har ju flaggan på, på topp verkligen vad det gäller krigsmoral och till skillnad då från Japan och, som har haft sitt med massakrer att göra mm så har ju inte andra världskriget varit någon dans på rosor för någon involverad naturligtvis. Det har begåtts krigsbrott på båda sidor. Men USA har ju i alla fall vunnit kriget med slagord som att det ska vara frihet liksom för världens länder. Och man ska inte ha tyranner som styr som, som nu till exempel då Sovjet har fått i form av Stalin. Mm. Eller fått, det har man ju haft länge. men att, att han har ju Det har ju därifrån läckt ut också ganska mycket bekymmersamma uppgifter om vad som pågår i deras golag som ju i sig är koncentrationsläger för oliktänkande och allt från judar till ganska så liknande nazisternas förintelseläger. Ju. Hur är läget där i Korea då? Hur, hur kan man berätta det kriget? Ja, berätta kan man väl göra att det slutar ju med den här delningen av Korea. Först så böljar striderna fram och tillbaka. Det blir en först nordkoreansk invasion söderut. Där det då ungefär som i Vietnam sitter då kommunister i norr och republikaner i syd. Mm. Och de här kommunisterna i norr anser ju att det här är ju en, en marionettregim för USAs räkning. Medan USA då hävdar att det där i norr är ju en marionettregim för Kinas räkning och Sovjets räkning då naturligtvis. Och det här vet vi ju hur, hur det slutar på den breddgraden. Ja, någonstans där. Tror det. Drar man ett streck och säger norr i norr, söder i söder. Ja, precis. Och aldrig möts de två. I mm. alla fall inte förrän Ja, vad var det? 2018 <laughs> Ja just det När kriget till slut tog slut ja, fast gjorde det det då? Jo men då skrev man ju faktiskt under Det var ju en vapenvila där Som väl nedtecknades någon gång på 50-talet Som ju gjorde slut på På stridigheterna mellan Nord och Sydkorea Men sen så har man ju varit, liksom i, officiellt i krig fortfarande mm. Sen så har det inte varit så mycket Mer än lite skottväxling över några någon packad soldat som har råkat skjuta. Ja. Men eh, under Kim Jong-Un och eh, vad hette han? Sydkoreas. det har inte alltid något med Moon. Mm, just det. Eh, Moon Jae-In ju, så skrev man under eh, fredsavtalet för att avsluta Koreakriget. Men de håller ju fortfarande på att hetsa lite fram och tillbaka. Ja, Får ja det, man ju det kommer ju bestå. Eh, så, Men, så, <laughs> Ja, <laughs> varför känner sig USA så himla taggade på att kliva in i Korea? Ja, men det är ju det här med att man då har upprättat någon sorts teori kring vad det är som kommer hända med världen när man har då som vi pratade om den här komintern organisationen till exempel och öppna liksom kort från, från östhåll alltså Sovjet då, om att världskommunismen kommer. Liksom. Mm. Och då upprättas någonting som man kallar för dominoteorin som en del av den här kommunistskräcken då som ju är oerhört präglande för hela det amerikanska samhället här på 50-talet och framåt. Om vi låter kommunismen ta grepp om det här landet, det ja, kommer precis. Det att följa efter. Låter vi, låter vi dem ta Korea så kommer Japan falla kort efter det. Faller Japan så faller Filippinerna. Då har vi snart kommunism nere i Indonesien. Mm. Och då kommer snart också Nya Zeeland och Australien vara röda länder liksom. Så det är så tankegången går och det är därför man intervenerar både i Korea och senare då i, i Vietnam. Är det dags för oss att komma dit? Ja, kanske. Um, Ho Chi Minh har vi ju redan avhandlat. Men Vietnamkriget är ju någonting som kommer få den här moraliska ståndpunkten, den här höga moraliska, moraliska fanan som USA bär med sig här in i först Korea då och sedermera in i i det andra indokinesiska kriget att falla ner på halvstång ungefär. Mm. För om vi ska börja då den här Vietnam-soppan så får man ju gå tillbaka då till efter andra världskriget när Frankrike fortfarande är någon sorts kolonialmakt eller att man har en, en lydstat där mm. som då skickas iväg från nord när Ho Chi Minh upprättar sin, sin egen lilla... vietmin liga Ja, kommunistnation där uppe. Och Då ska man veta också då att visst han fick lite stöd från Mao där i, i början för att kunna resa in i Vietnam och upprätta den här um, Vietminorganisationen. Men han är ju först och främst en Sovjetkommunist, alltså Leninist. Tror, men för Det här är ju spännande, för det här, den här frågan ställde jag till en, en förvaltare som jag intervjuade för ett tag sedan. Um, som då just investerar i Vietnam och jag ställde frågan, skillnaden mellan Kina och Vietnam, mm. är, är, det, är de polare, kommunister, kommunister? Och han sa nej. det är, det ser väldigt annorlunda ut och man har gått väldigt olika vägar. Även om det i någon mån grundar sig i samma ideologi så är det, som du nämner här nu, alltså en Lenin-grundad kommunism och en Mao-grundad kommunism. Och de ser inte helt lika ut. De är absolut Nej, precis. inte bästa kompisar. Precis. Men här, här då så får ju, alltså Frankrike är ju med om att först då jaga ut japanerna efter andra världskriget. Och det får man delvis hjälp av kineserna med. Mm -hmm. Så när japanerna är, har lämnat så står ju slaget mellan då, eh, de här upp, den här nyupprättade nordvietnamesiska nationen som vill vara självständig. Vi har kineser som också har anspråk på Nordvietnam mm -hmm. och vi har fransmän som också har anspråk på Nordvietnam. Har vi eh, nåt Sovjetinblandning här i och med att eh, Ho Chi Minh hade... Ja, precis. Sovjetinblandningen är ju Ho Chi Minh, men först och främst så är inblandningen mot Ho Chi Minh, på tal om agentism, CIA, som ju hjälper Ho Chi Minh i, i skogen, i djungeln i Nordvietnam Att eh, ja, driva ut först japaner och sen föra krig då mot icke-allierade Kina Vilken jävla soppa det här Ja, det är riktigt riktig sörjare Så Ho Chi Minh är ju dessutom inte bara en, en komintern agent från Sovjet Utan också stöd av CIA, mm. USAs underrättelsetjänst mm. Så det är spännande det här Um, och vad det lider då så, så fattar ju Ho Chi Minh det geniala beslutet att uh, lägga allt fokus på att få bort Kina Och det lyckas han med ganska så framgångsrikt då med hjälp av lite olika andra konsulter i den här konflikten Men till slut så är Kina så pass trötta på den här det här kriget som, som pågår i Vietnam att man tänker varsågod Frankrike, kör Mm. Och det är precis vad Ho Chi Minh då har förutsett att om vi slår Kina som ju är ett land där man då har bedrivit krig under många herrans år i en region som är ganska närliggande och har väldigt starka infrastruktursystem då ner i Vietnam jämfört med vad Frankrike kanske har. Som Ho Chi Minh ser det så har ju Frankrike framförallt byggt en massa fängelser i Vietnam snarare än liksom vägar, broar och skolor kanske. Ett känt citat som han slängde sig med Så han ser ju på, på den vita mannen från Europa som en alldeles för slö och Vad ska man säga? Egocentrisk figur för att klara av den typen av krig som ju Kina har varit så oerhört framgångsrika med Alltså den här maoistiska revolutionen har ju bedrivits med hjälp av då en krigföring som är ganska lik den gerillakrigföring vi har sett i Alltså i Mellanöstern, för det var ju britterna som lärde Saudiarabien. Uthålliga, ihärdiga, ja, precis. sabotage. Nålstick liksom. Ja. Och sen till slut då att man ska samföra en reguljär armé och ta över de stora städerna. För det är ju viktigt då för att kunna sätta sig på makten och, och hålla, hålla i den liksom, upprätta en administration. Så... Så, så det är ju den här nålstickstekniken som ju Ho Chi Minh, Viet Minh och sen så har vi även i Sydvietnam då också kommunister som kallas för FNL efter fransk um, det är en fransk vad heter det, förkortning för Front National Liberation som då alltså, blir en, en armé som stöds av många, även i Sverige och Stockholm. Och Men som är emot då det koloniala styret? Ja, precis. Det är då antikolonialister. Och sen så i Nordvietnam så har vi också då, alltså nordvietnamesiska armén och FNL kan också komma att kallas för Viet mm. Så vi har Min Viet Cong, FNL och ja... Nordvietnamesiska armén, så det är mycket, många olika många namn här. Många som är här. Arga på Frankrike i alla fall. Ja, det är det ju, men det är också mycket att blanda ihop om man säger så. Mm. Men Frankrike, är det en särskilt duglig militärmakt i sig då? Är det det? Nej, det är det ju inte. Nej. De har precis eh, fått, fått på näsan i andra världskriget och är inte så sugna på att slåss antar jag. Precis, de har ju lite främlingslegionärer och sånt här som är väldigt aktade i militärhistorien, men Överlag så är ju inte Frankrike ett så värst framgångsrikt militärland, kan man inte säga. Och det vet ju Ho Chi Minh som sagt. Och han kör sin nålstickstaktik då, rebellkrigföring i djungeln med grillor liksom. Små arméenheter som, som skickas ut och skjuter väldigt mycket och precis, men är också borta lika snabbt. Och det slaget som alla bör känna till är då där Frankrike bestämmer sig för att vi är trötta på det här med att bli anfallna på det sättet som jag nyss beskrev då att fienderna dyker upp och försvinner ungefär lika snabbt. Och det, det vollar ihärdiga förluster för Frankrike och det blir allt svårare att försvara på hemmaplan då opinionsmässigt att man skickar franska soldater till långt bort i Sydostasien och dessa soldater kommer i allt mindre utsträckning hem igen. Mm. Då bestämmer sig Frankrike för att skriva till verket med en ny taktik och det är då att belägra sig i en plats som heter Dien Bien Phu. Det är en gryta mellan en massa berg och där tänker man att vi belägrar oss här och så väntar vi in ett storskaligt anfall då från från Viet alltså den befrielserörelse som finns i Vietnam. Mm. Och alltså själva bakgrundstanken med det här är ju då att man ska, man ska få till ett stort slag, nästan som liksom ett första världskrigsslag. För där har man den... Eh, där ser man makt. ju att, ja, man har ju den militära makten vad det gäller hur mycket kulor man kan få ut ur en pipa per sekund liksom. Det är så det mäts. Ja men eldkraften är ju mycket starkare <laughs> än, vad, än vad den vietnamesiska är, liksom. Mm. Från franskt håll då. Och då tänker man ju också då att Men det här låter ju lite som ett, som ett farligt företag Om man tänker sig att eh, lägga sig i en gryta och det finns massa alltså berg runt om Ja, men då tänker sig fransmännen att det där kommer aldrig sluta med ett artilleriangrepp eh, från Vietnam då Dels så har de inte tillräckligt mycket med artilleripjäser Och framförallt så har de inte ett motoriserad militärmakt som klarar av att faktiskt frakta upp grejerna på de här bergskammarna då som behövs Så man borde vara relativt säker där? Ja så det, det här är ju vattentätt. Mm. Var det vattentätt? Nej men sen helt plötsligt då så, så blir det ju ett, ett enormt bombanfall mot den här lilla militärbyn som man har byggt upp här då i Dien Och ett slag som pågår eh, alldeles för länge för att den franska oppositionen ska, ska stå ut med det. Då, så man orkade kånka ja, man har ju då under tre månaders tid, ja, under tre månaders tid så har man liksom fraktat upp de här eh, militärmaterialerna, alltså de artilleripjäserna på bergskammarna med hjälp av liksom cyklar och förhand liksom. Och jävlar anamma. Unga, ja, och, och unga som gamla liksom har hjälpts åt att, och plocka upp det här under tre månader. Och det är ju en av de här um, också om man ska se tillbaka på kriget ur amerikansk synvinkel där du urartade på ett liknande sätt att man tröttnade till slut på, fick tröttna på det här med gerillakrigföringen. Att man inte tog lärdom av det här hur oerhört ihärdiga de här uh, nordvietnameserna och FNL och Vietkong var egentligen För det här slutar ju då med ett enormt bombanfall och 5000 franska soldater som går åt och till slut så tvingas man till en förnedrande reträtt och får ge upp helt enkelt, lämna, lämna Indokina för gott i det så kallade Genève-avtalet som då skrivs under Och då har ju det här dessutom förekommit Alltså att fransmännen får stryk av Vietnam och att Ho Chi Minh har överlistat dem av att Japan har ju styrt hela Indokina med hjälp av Frankrike. Och det är ju i sig ett oerhört liksom, skamligt eh, nederlag för den vita mannen då i, i lokalbefolkningens ögon. Att man blev men besegrad hur du, av... Hur hade Japan styrt eh, Indokina? Här, så nej, så men med med eh, fransk hjälp, fast eh, man, alltså man skickade inte hem fransmännen utan fransmännen fick vara kvar, det kanske är viktigt att säga. Så att man liksom förtydligar varför det fanns fransmän i Vietnam efter att kriget var slut, om nu Japan hade varit ockupationsmakt. Det är ju för att man då har styrt Indochina med fransk administration, men på, vad ska man säga, dekret från Tokyo liksom. Mm. Och det här hade fransmännen då tvingats gå med på, för annars hade man ju fått packa ihop och dra för gott redan då. Och det ansågs ju i den lokala kulturen som vi också har gått igenom lite grann med skam påbud vara just väldigt skamligt att någon då man tyckte nog det var ganska gött inte att bli ockuperad av Japan men att fransmännen fick på nöten liksom. Mm. Så här får man ju på nöten igen och då är ju hämnden direkt från vietnamesiskt håll då efter alla dessa år av imperialism. Att man får se fransmännen försvinna med svansen mellan benen och lämna för gott och skriva under det här fredsavtalet i Genève då. Är det snipp? Nej, för det här pratar vi ju bara om Nordvietnam. Sen så följer ju hela den här marionettregimen i Sydvietnam fortfarande. Mm. Och den är ju allt mindre franskt influerad, men desto mer amerikanskt influerad. För nu börjar ju de skrika i högen om att titta vad våra nordvietnamesiska kommunistiska bröder förvisso, men fiender gör. Och vad kommer det här leda till i förlängningen? Ja, då får ju USA naturligtvis kliva in här. Och Då har vi ju nått fram till det som ska kallas för det andra indokinesiska kriget men som ju är känt som det Vietnamkriget man pratar om när man pratar om Vietnamkriget. Så nu förstår jag delen igen här för då ja. måste ju USA som tidigare har varit då i Korea att steppa upp i fallet Vietnam också ja. när man ser att kommunismen håller på att vinna. Ja, man har ju precis skickat hem fransmännen. Liksom. Mm. Så det börjar ju med att man skickar, hem, skickar dit trupper eh, och sen så till slut så påbörjas ju kriget. Man brukar väl sätta 65 som, som startpunkt för det egentliga, de första liksom stridigheterna. Och då förs ju kriget framförallt då mot de sydvietnamesiska kommunisterna, alltså FNL, Vietkong eh, Men de får ju väldigt mycket stöd då av nordvietnameserna med Ho Chi Minh och, och det gänget som, som är liksom fanbärarna för det är Vietnam som ska skapas, det fria Vietnam då som man kallar det. Mm. Och det här kriget förs ju på ett sätt som är väldigt okonventionellt. Man har ju som sagt inte motoriserade förband i början av kriget riktigt. Utan tvingas ju till långa strapatsrika eh, anfall och angrepp. Och minerar i djungeln med sylvassa bambuspett i botten av fallgropar och dylikt och det har man ju sett om man har sett en Vietnamkrigsdokumentär eller spelfilm. Att det var ju inget eh, ingen dans på rosor som sagt det här heller. Men det är ju också så att eh, som sagt Nordvietnam stödjer Sydvietnam i kriget och det görs då via den så kallade Ho Chi Minh leden Så här dras ju också grannländerna Kambodja och Laos in i den här konflikten. och den här Ho Chi är ju det som USA liksom, till en början börjar, liksom, börjar hala ner den här moraliska flaggan man har efter andra världskriget när man har besegrat fascister och nazister och befriat uh, Västeuropa från totalitär regim. Men så lyckas man inte riktigt befria världen från kommunism. Nej, men alltså det här kriget urartar ju i ett, ett bombkrig som är större än alla andra bombkrig sammantaget. Det fälls ju mer bomber över det här lilla landet Vietnam och in i då Laos och Kambodja där den här Ho Chi Minh-leden går där man då för hand i princip har huggit fram en, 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 vad ska man säga, en resursförsörjningsled för då att knyta ihop Sydvietnam med Nordvietnam och kunna försörja då kriget i Sydvietnam med folk och förnödenheter och stödja då FNL och Vietkong. Men du säger här grannländerna Kambodja, Laos. Vad, vad har de för politisk förankring i det här? Eller är det bara att eh, det väller över med? Ja, nej, ingen. Vietmin från ja, den sidan nej, också? Ja, ingen alltså. Det finns är... inga skarpa gränskontroller kanske? Det gör det ju inte. Men, men det här är ju då ett krig som där det, där det sker liksom amerikanska bombanfall i väldigt stor skala in i både Kambodja och Laos där man då attackerar den här Ho Chi leden för att den är en så viktig försörjningsrutt för att det här kriget ska kunna pågå och att de här stick sticknålsangreppen på amerikanska armén ska kunna fortsätta. Mm. Så det fälls ju mer bomber alltså under Vietnamkriget än det gjorde under hela andra världskriget. Det är många bomber. Det är, det är sjukt alltså. Och sen så får vi ju då Dels står den här att, att det drabbas ju så oerhört mycket civila i de här bombräderna Men utöver de konventionella liksom, det är ändå konventionella bomber mycket av det här liksom att man, man smäller sönder saker helt enkelt Men till det så kommer ju vapentekniken och kanske framförallt kemitekniken den militariserade kemitekniken ut på banan ordentligt här i modern form. Just det, för att man, man är förbannad på att de olika Viet, vietmin och vietkong kan gömma sig bland, ja, precis. bland löven. Och så då vill tänker man, man säga att då avlöver vi skiten så vi ser dem i alla fall. Och det är ju den så kallade Agent Orange då som eh, väl på ett recept från Dow eller något. Kul att vi får in lite företag ja. så jag undrade just, det här är alltså jag avsnitt tre i vår sommarserie och vi börjar mm. äntligen ramla dit. Jag har haft en grej i huvudet när vi ändå pratar bolag. Eh, och det är ju just vapnen under, eh, mm. under Vietnamkriget. Så råkar jag veta att Bofors har ett finger med i spelet. Den gamla Carl-Gustav M45, en kulsprutan. Eh, den hade tydligen suveräna egenskaper att kunna avfyras snabbt efter att man har varit under vatten med den vilket var någonting som amerikanerna gillade. Så de, deras Navy Seals kom i vietnamesiska flod. Grodmän. Grodmännen ja. dök upp med Carl Gustav kulsprutor Så pass bra var den tydligen att Smith Wesson fick, fick i statligt uppdrag att göra en kopia av den lite senare. Ja, det ser. det är inte bara kineser som snor. Nu har vi ju haft lite Dao, alltså. De som gjorde kemiföretag. Ja. Sen så har vi ju även napalm. Och det, är det är ju känt också. Man ju också. veta vad det är ja. Någon form av brandbomb i Ja, det är ju gelé skala. som bara brinner och brinner och inte går att släcka Och här finns det ju också Bell helikopter till exempel Ja just det, det är första gången man använder dem Ja för det här är ju det första Farkoster. helikopterkriget ja, precis det ser man på alla de här krigsfilmerna Men det är ju det är så här det blir i krigsekonomier, det är ju bara Det är ju någonting man har riktat mot Daimler och Volkswagen och Boss och SS-uniformerna var väl skurna av Boss finns det ju liknande utveckling för sådana som har framställt vidrigheter som cyklon B till exempel som man använder för att eh, förgifta och mörda judar i koncentrationslägren och det tillverkades då av ett bolag som heter IG Farben som nu tror jag har köpts upp av Bayer mm. som ju har sina stämmoanspråksproblem. Det blir ju någonting när ett land går in i nöd så och man får liksom order om att ställa om produktion till kostade vad det kostar vill ungefär. Och man ser ju då att den här typen av aktier rör ju sig i positiv riktning så fort det blir den typen av oroligheter. Och det är ja. en speciell typ av oroligheter och det också. Det här syns ju väldigt tydligt då om man går tillbaka till Vietnamkriget och vad det gäller typ Dows så Om man kollar tillbaka på en kursgraf mellan typ 60 och 70 så ser man inte att det har varit någonting som har påverkat kursen anmärkningsvärt här. Men det här med sinstocks blir ju ett begrepp här. Då aktier som anses inte vara hållbara ur vissa olika kriterier eller ja, etiskt försvarbara. Och det är väl någonting som eh, vi idag känner som kanske ESG under, faller under ESG-paraplyet ja, men det eller är, är stock ja, som ja, föds här. sinstock är ju begreppet som kommer till här ju. Och syndaktier, det är ju aktier som då är för bolag som... Jag det var så att det var, att från... det var en, en journalist som i och med att den här opinionen vände så är det mycket folk som är ute och protesterar på gatorna. Att de inte vill vara, stödja Vietnamkriget eh, på något sätt. Och då är det någon journalist som är ute och eh, bygger ett index som de då kallar för, eh, om det är sin som man använder eller om man använder det, etiskt försvarbara eller moral, moraliskt bra aktier att äga. Där man då helt enkelt har exkluderat allting som kan tänkas gynnas av kriget, som du nämner. Dow, Smith Wesson West som säkert, Bell Helicopters, absolut. Ja, och sen så har ju det här kommit att bli snarare så att man, ja, man, man kategoriserar väl in vapen, tobak, alkohol, pornografi, Ja. Det är det här vi får, det är kanske därför Vietnamkriget tar långt större plats än vad, ja, typ, du, du nämnde Nanjing tidigare, du ja. nämnde, vi har nämnt Koreakriget också, absolut finns det ju bilder därifrån, men Vietnam var ju verkligen, det finns ju mycket mediateckning i, under det kriget. Ja, det här är ju det första tv-kriget, att man då kunde se, man kunde hänga med ut på en patrull, se någon amerikansk pojk bli skjuten genom skinkan eller någonting, bli intervjuad typ i direktsändning och sen så käka middag. Mm. Hemma i Wisconsin, eller vart man bor mm. Men, ja som sagt det här är ju ett, ett väldigt media krig Eller om, omhuldat, det är ju väldigt mycket reportrar där i alla fall Och det här är ju också orsaken till den stora vändningen som vi redan varit inne lite grann på då, Att man, man får ju börja hala ner sin moraliska höga fana här Trilla av sin höga moraliska häst Och vändningen kommer egentligen 1968 när man dels då har tätt offensiven där Nordvietnam skickar ner soldater till Sydvietnam och så går man till ett storskaligt angrepp då på att ta hela Vietnam, skicka hem amerikanen för gott. Det blir ganska misslyckat, men det blir också väldigt, väldigt blodigt. Uh, och det här, anledningen till att Nordvietnam misslyckas är ganska mycket att, att Sydvietnam är mindre dåliga än vad de har varit tidigare Det här är ju typ utbildad militärpersonal, så det ser sig självt Som inte var så skarpa i strid Men därefter så börjar ju rapporteringen snarare att handla om amerikanska krigsrättsöverträdelser Och det finns då bland annat de här händelserna i My Lai som ju är väldigt välkända och där det mördas mellan 300-500 civila vietnameser. Från, från amerikanskt håll då? Helt ja, riktigt. amerikanska soldater som går in i en by och har fått uppdrag att utplåna en, jag tror det är typ en 48e brigaden eller någonting som, som den heter, som är väldigt ökänd. Vietnamesisk, ett vietnamesiskt stridsförband som man, har, som man har haft korn på länge och velat nedkämpa för att de, de har många amerikanska liv på sitt samvete. Mm. Men då är den här informationen felaktig och när man kommer in i byn My Lairo, som också kallas för Song My. Men då, då, då är ju de här adrenalinstinna 19-åringarna, som var snittåldern för amerikanska soldater i Vietnamkriget, så Jaka. pumpade att de, de ja, slutar med att de skjuter på allt som rör sig. Och det är ju inte soldater utan gamla gubbar och kvinnor och barn. Och den här bilden sprider sig genom sagda mediateckning. Ja, det blir ju en visselblåsarkampanj av det här vad det lider då. För det, det finns ju naturligtvis delar av den här, jag vet inte om det är en pluton som går in här och, och slaktar hela byn. Men, men det finns ju naturligtvis soldater som vägrar gå med på det här. Liksom Trots hot om att de, de, de gör sig där och då skyldiga till ordervägran och kan skjutas på stående fot ungefär. Mm. Så läcker ju det här ut till media då till slut. Och de här fruktansvärda vittnesmålen då börjar spridas i amerikansk press och där har vi ju en stor anledning till att 68-vågen med vänster vänstervridningen av politiken i västvärlden kommer ordentligt ut och får en sprängkraft som den inte hade innan och Mylai är ju bara ett exempel det finns ju oerhört detaljerade fruktansvärda vittnesskildringar om hur amerikanska soldater har liksom kidnappat vietnamesiska flickor och använt som sexslavar på ett sätt som är precis jämförbart med vad japanerna gjorde med koreanska kvinnor i ja, hela Stilla havet under andra världskriget och som också är en stor anledning till att, att det träts fortfarande där det krävs ut skadestånd från japanskt håll. Då. Det var alldeles nyligen ju som man Ja, det. jo det, det här är ju ständigt pågående så att eh, Japan typ tycker att det här har exponerats för mycket nu, då tänker vi inte betala vårt skadestånd som vi har skrivit under på att ja visst det hände, det hände liksom någonting mm. eh, diffust med de här eh, tröstekvinnorna som man kallade det. Men nu kommer ju exakt samma, samma uppgifter ut från Vietnam då att amerikaner beter sig på exakt likadant sätt. Kanske inte lika organiserat från toppen men, men det är samma liksom, ögonbindel på från de styrande som, som man, kan, man kan ju verkligen anklaga den amerikanska militärmakten för att ha begått en massa omoraliska och krigs... Eh... Genom att skicka dit 19-åringar till att börja med? Ja, kanske. precis. Och det är också någonting som man bör ha i bakhuvudet då att 19-åringar är ju barn nästan. Det, det är ju så nära barnsoldater det går att komma här ju. Och faktum är att USA hade barnsoldater i Vietnam. Inte medvetet, men den yngsta amerikanska soldaten som dog i Vietnam, vet du var, var? Om du får gissa. 15. 14 var han 14 var han? Japp. Fan, och det är då en kille som har tagit värvning lura systemet och komma dit Ja men trött på skolan och tänkte nu drar jag och kommer hem med en bröstplatta fylld av medaljer Lagom mm. tills det är dags att ta körkort typ. Och eh, USA hade inte incitament att ta världens striktaste kontroller för att man behövde ju arbetskraften eller? Ja men alltså det här är också väldigt problematiskt vi nämnde ju faktiskt eh, Robert McNamara i introt Mm. Robert McNamara är alltså försvarsminister i USA vid tidpunkten för Vietnamkriget. Han och uh, Lyndon Johnson är ju de som, som liksom driver det här kriget framåt. Det har väl liksom först varit en fråga för, um, för um, John F Kennedy fram tills det att han blir skjuten i huvudet, skjuten i, huvudet i Dallas. Av en kommunist för övrigt. Det var ju intressant att säga. Men det här kommer ju då att, att bli ett krig som, som förs av först Lyndon B Johnson och sen då av Richard Nixon. Och under större delen av kriget så är ju Robert McNamara den som, som får föra talan för vad USA gör och, och liksom... Han är en man av kallt sinne och räkenskaper, kan man säga. Men han får lite mer utrymme i och med att att Kennedy faller av pinn där och... Ja, det är eh, tänkbart Johnson. i alla fall att, att Kennedy kanske hade en annan plan för vad han ville göra i Vietnam. Alltså det fanns ju ett amerikanskt intresse då av att, att kuva kommunistvågen ner från norr. Men kriget drar ju inte igång förrän 65. Visst, amerikanerna har skickat in lite trupp redan 61 tror jag, men det har ju inte... Skärmytslingarna är inte så vådliga under um, John F. Kennedys tid som de som kommer att bli. Men han är i alla fall en Väldigt tydlig med att, att han är väldigt besviken på hur man kunde låta Kina bli kommunistiskt Alltså John F Kennedy då Och Robert McNamara är ju en man som verkligen är inne på samma spår Men han är inne på samma spår i ett, på ett sätt som är just väldigt Kalkylerande Alltså han är en man av siffror Och har gjort en karriär innan han blir försvarsminister inom Ford-koncernen Där han har mm. blivit liksom betraktad som ett underbarn vad det gäller det här med siffror och hur man ska lösa problem då genom att kasta pengar på dem i olika potter helt enkelt han ser ju på det här kriget på exakt samma sätt att om det finns så här många invånare i Vietnam så kan man tänka sig att de kommer kunna ha en militärmakt som är så här stor då måste vi skicka så här mycket bomber på dem för en bomb dödar 0,2 vietnamesiska soldater nu vet jag inte om den multipeln stämmer men det är så han sitter och tänker det på sin kammare i alla fall och det gör honom ju till en vad det lider ganska så oetisk statsman, eller statsman, en, det får man väl ändå kalla honom som försvarsminister. Och han kommer ju sedermera att bli hatad, inte bara i Vietnam utan också i USA själv då för det finns då ett program som kommer gå under öknamnet Robert McNamaras lads. Och det är då ett projekt där man behöver, just för att täppa igen de här kolumnerna i Robert McNamaras Excel-ark, som ju inte var ett Excel-ark då, men en, en helt vanlig räknesnurra mm. um, så måste man ha plötsligt hundratusen amerikanska soldater. Och för att täppa igen det så har man ju naturligtvis luckrat upp de här mönsteringslagarna. Man tar in um, alla som inte har en pappa som är guvernör eller som inte är smart nog att betala sig fria eller hävda att man har hälsporre som Donald Trump. eller ja, hitta, hitta vägar igenom helt enkelt vilket ju blir ganska populärt i medel och överklassen. Så har man ju ett ekonomiskt problem med getton och eh, fattigdom Så det är här man då börjar fiska och luckra upp just mönstringskriterierna För då finns det alltså en, en, ett IQ-test där man kan få 1-5 Och för att vara tillräckligt skarp så måste du ha betyg 2-5 då för att eh, kunna få bli soldat och kunna mönstras in i Vietnamstyrkan så när man, när man luckrar upp det här till 1-5 då, då, kan ju alla bli soldater Vilket ju innebär att man plötsligt skickar ner förståndshandikappade personer till Vietnam Och de här är ju dessutom för... Det är ju barn man pratar om De, är, de har ju inte en förståndsnivå som är högre än en 10-åring i vissa fall liksom Och de klarar inte av att göra administrativa uppgifter, köra saker och vara liksom i bakom fronten som man vill vara som det var planen från början. Utan det här blir ju soldater av det här. Så det, det dör ju oerhört mycket av de här hundratusen som skickas in. Uh, som är då just handikappade. Ja, det är ju dessutom en stor fara för de amerikanska. De blir ju de blir ökända i den amerikanska med dessutom då för att de, de uh, ja, är som barn och reagerar på kanske plötsliga ljud och plötsligt skjuter omkring sig och så är det en egen man skjuter på till exempel. Så det finns ju en massa orsaker till att USAs moraliska opinionen vänder där. Ja, väldigt hårt också. Och det blir ju färre och färre som tycker att det här kriget ska föras i ett land som ingen vet vart den är på kartan och dessutom under så lång tid som det här tar. Det är väl ganska starka protester i Sverige också? Ja, vi har ju dessutom protester då på, på statlig nivå. Alltså vår statsminister vid tiden går ju ut som en av de allra skarpaste fördömarna av det här. Han jämför ju bombningen av Hanoi äh, 72 kanske med kanske. Treblinka och... Alltså, det är Olof Palme vi snackar om. Ja, det är Olof Palme vi snackar om. Och terrorbombningen av Guernica som ju är nazisternas, luftvaffes bombning av spanska antifascistiska besittningar i, äh, Frankos, på Frankos order. Så han är ju oerhört skarp och det utbryter ju en diplomatisk härsmälta här ju Det är ju inte så glada tongångar mellan Mellan Sverige och USA under ganska lång tid efter det här Men USA får ju till slut eh, på nöten ordentligt här i Vietnam ju Nu har jag sagt på nöten alldeles många gånger i det här avsnittet redan Säg något annat då? De får stryk <laughs> <laughs> Det är lite smart De förlorar ja. eh, Och de får ju ge sig av med Om fransmännen fick ge sig av med svansen mellan benen så är ju det här något Ännu mer förnedrande mm. För när de amerikanska kvarvarande styrkorna ska lämna Saigon som ju alltså då är huvudstaden i Sydvietnam Så är ju det i brådrasket minst sagt Och när man lyfter från, den sista helikoptern lyfter från ambassadsbyggnaden i Saigon Så hänger det ju sydvietnamesiska, um, ja, amerikansk konsulterade då som, som de som inte ju... riktigt fick någon biljett. Ja, men, nej precis, de fick, de fick inte plats, men de borde ju inte vara kvar i på uppenbarligen. Mm. De hänger då alltså från helikopterns paddar, alltså de här railsen som är under helikoptern mm. på väg därifrån. Så det är ju makabra syner som, som man får eh, kabla ut över världen. Mm. Sen är Vietnamkriget slut tänker man. Mm. Det är det inte. För om man ska då, det beror ju på om man ska kalla det Det Vietnamkriget som vi känner det är ju slut Men det tredje indokinesiska kriget kvar står ju fortfarande som outspelat Och det är ju ytterligare då in i agentismen vi behöver ta oss för att reda ut vad det här beror på För nu har vi då att göra med Pol Pot och Röda Kmererna i Kambodja mm. Och det här är ju också någonting som vi lite till mans känner till Vet lite grann om, ja det var ju de som hade ihjäl en massa folk Ja, det kan man ju lugnt säga. Det här är då alltså 1975. 1975 och grannland till Vietnam i väst? Sydväst. Sydväst. Mm, precis. Och Röda khmererna då är en, precis som Viet och eh, Viet Minh, en kommunistisk organisation. Pol Pot är då precis som eh, alla dessa andra Mao Zedong och Ho Chi Minh, en liksom underklasspojke som växer upp i ockuperat territorium eller i alla fall ett territorium som är omstritt då av lokalbefolkning och eh, styrande makter oavsett om det är östkinesiska republikaner eller om det är franska ockupanter och som det är i både Vietnam och Kambodja så kommer ju Pol Pot att tilldelas ett stipendium av kolonialherrarna från Frankrike för det så gjorde man ju, att man skickade iväg lite administrationsdugligt folk och så fick de sig lite utbildning i Frankrike och så kunde de komma tillbaks och vara i de franska ledbanden. Och... Ja, de hittade honom som, som stjärnelev där mm, i han skolsystemet. Han var en elev, ja. mm. Precis. Så han kom ju också till Paris i den här intressanta epoken där också Ho Chi Minh far omkring och plockar upp, ska man säga, inspiration. Ja, inspiration kan man säga. Blev de polare där borta? Nej, det blev de inte. Men Trist. de de har ju samma idéer naturligtvis. Mm. Att uh, det här kanske vi kan använda för att välta kolonialväldet och införa kommunism. Så Pol Pot kommer ju också han tillbaka till uh, Kambodja och börjar föra krig mot den rådande maktstrukturen som finns där då med fransmän som ju också stöttas av amerikaner. Mm. Och det här är ju som en fortsättning på Vietnamkriget bara. Att här för ju uh, Röda Khmererna då som ju är en det är en liten twist på hur man ser på socialismen då att här ska det vara ett bondeuppror snarare än ett arbetaruppror för det är ju då Karl Marx idé att man ska vända kapitalverktygen eh, mot kapitalägarna och göra uppror. Här är det då att man ska vända ekonomin med hjälp av en landreform. Så det skapar ju då eh, Röda Khmererna en landreform och eh, så snart som man har betvingat de franska kolonialherrarna och marionettregimen som, som ju följer därefter med amerikanskt stöd och dessutom så inträder ju en bedövande tystnad över Phnom Penh som är huvudstaden i Kambodja. Alla undrar vad är det som händer nu? För först kommer ju eh, beskeden då att USA och Frankrike har lämnat. Nu är det fritt fram. Nej men nu är det då en, en, alltså en monark, en gammal prins som ska ta över och han har väldigt mycket, nästan, som en gud i, i Kambodja. Han har då avsagt sig tronen och blivit vald till ledare. Men plötsligt då så kommer de Och det första man gör är då att, för att just uppfylla den här bonderevolutionen då, ta alla folk, tömma storstäderna och skjutsa ut dem på landsbygden. Och där ska de ju ömsom genomgå en självkritik för att hjärntvättas in till att vara khmerrevolutionärer eh, Som går i linje med Ankar då som är bildat som det politiska liksom, eh, Den politiska organisationen som ska föra vidare Pol Pots tankar då Och ömsom att man ska bedriva bondnäring, alltså odla lantbruk, odla ris Okej, okay, så man, man tvingade de borgarna? Ja, borgarna, Kambog, de som bodde Kambogra, i städerna. Ut på, eh, akademiker ut på fältet? Och, ja, precis. Alla som hade varit i ledband till de franska kolonisatörerna. Alla som kunde ett, ett språk som inte var kambodjanska. Alla som hade glasögon, kunde läsa, kunde ta intryck från något annat än den eh, tankegång då som var Ankars, alltså den här organisationen som, som stödde sig på Pol Pots tankar och idéer skulle ju utraderas. Någorlunda extremt ändå. Det är den mest extrema formen av kommunism som vi nog har sett överhuvudtaget. Mm. Och det här leder ju till en utrensning där man mördar ungefär en femtedel av hela befolkningen. Och dessutom så är det ju eliten, både i administration och inom akademiska gebit, läkare, professorer, inom allt liksom. Så en hel, en hel universitetsalumni går ju om intet här liksom. Fortfarande så har man ju jättestora problem i Kambodja med utbredd analfabetism och... Ja. Det är inte jättehöga PISA-resultat där. Man behöver oroa sig för att någon ska manipulera. Men eh, som sagt, det man kanske är mest medveten om i det här med Röda khmererna är ju det folkmord som begås här. På miljoner oliktänkande och de här som, som spärras in då i de här omskolningslägren. Men du, ändå så att vi ska få den, vad ska man säga, relationskartan någorlunda mm. uppdaterad. Så har vi ju då ju Kambodja här, som var grannland till, till Vietnam, och så har vi ju även Laos i närheten, och så har vi Kina i närheten. Det viktiga för att förstå regionen måste ju vara relationerna länderna sinsemellan, när man nu ja. ska försöka utvärdera om huruvida vissa konflikter betyder mer än andra, och varför det blir sånt drabbel i Sydkinesiska havet och så vidare som ja. du så ofta skriver om. Så hur, hur är liksom relationerna mellan Kambodja och Vietnam i det här? Är de helt på samma sida? De har slagit ut fransmännen, de har slagit ut amerikanerna. Är de bundisar och ja, det, är ju lite som, det är ju lite som... Nej, det är inte samma. Det är lite som man ser i Kina då, under den japanska expansionismen. Att här vill man först och främst ha ut ett kolonialvälde ur, ur landet. Mm. Men sen så vill man ju sitta på så mycket makt som möjligt själv liksom, och företräda den egna ideologin. Och ideologierna mellan Kambodjanerna i, i ankar och eh, under Pol Pots, Röda khmererna, är en annan än den som är rådande under Ho Chi Minh. Så det är stängda ekonomier får man säga? Ja, det får man ju säga. Demokratiska Kampuchea, som ju dessutom då är det rätta namnet på Kambodja under den här tiden, är ju ett helt stängt land. Det, de enda som, som kommer in ordentligt och får se någonting är ju typ svenska vänsterpartister och socialdemokrater som åker dit och säger att ”Gud vad trevligt och bra att vara här”. Det har hänt. Det har hänt. Birgitta Dahl var där till exempel. Jan Myrdal, Alva Myrdal, den gamla nobelpristagerskans son, åkte dit och han var bundis med en av Pol Pots närmaste män. De åker då in och ska för det, det misstro då något enormt, de här rapporterna som kommer från Kampuchea. För det, det hyllas ju det här. Alltså Olof Palme och Fidel Castro skriver ett gemensamt uttalande. Där man, där man hyllar då revolutionen och att, att röda khmererna har tagit makten i, i Kampuchea. Makabert alltså. Men man, man missar då att Ja, men alltså då åker då... man ju in i, i Kambodja, och, eller Kampuchea som det heter. Och Gör sig, tror man, med en uppfattning om att Nej men det här är det ju bra. Alla på landsbygden tycker ju att rödakmererna är kanon liksom. Och vi ser inga dödsläger. För det har ju då sådana som har flytt från de här Dödens fält och omskolningslägen kunnat berätta om. Folk som har flytt till Thailand då, som är en militärjunta Som, som står helt fritt från all den här influensen ifrån franska och, och engelsmän I alla fall, ska man säga, territoriellt de, de kan ju vittna om att det här är ju vad som pågår i vilken skala det här sker och det finns ju en väldigt känd film som heter Killing Fields just en amerikansk film som är väldigt rekommenderad som väl fick hur många Oscars som helst när den kom 84 eller vad det var. Där är det då en, en flykting som har berättat om han är en av de få akademi, akademiker som, som överlevde hur han då har travat över de här dödens fält där man har skickat ut folk i en enorm skala alltså och låtit de här barnen som ju var i centrum för den ideologi som, som Pol Pot tyckte skulle styra då. Att man var helt... Eh, man inte var påverkad av någonting annat än, än sitt inre väsen som ju var att vara en röd kmer mm. Så barnen var ju oerhört utsatta som en del av den här dödsmaskinen. Och hur man... Eh, ja, fick skjuta ihjäl folk på löpande band där och låta dem ligga i massgravar. Så de här fälten finns ju fortfarande idag och är just massgravar. Och det finns ju också det här välkända fängelset S-21 i Phnom pen som ju är väldigt vidrigast av allihop där. Jag tror att överlevnadsrationen var typ 0,06% från alla som kom in. Man levde i snitt några timmar när man... eller om det var någon... Man levde inte så länge när man kom dit. Ett eh, trist öde. Ja, det du... kan man besöka, det i ett museum. Då. Men hur slutar det här? För det är ju inte Kampuchea idag. Nej, precis. Den här utrensningen sker då mellan 75 och 79. Men eh, om vi ska prata någon sorts ekonomi också så är ju det här någonting som blir helt förödande. Att man tar liksom all den statsförvaltning och infrastruktur som, i, i form av människor som kan hantera den Och för ut dem på landsbygden där de får bli bönder och lära sig att kommunismen är bra. Som, den, som Pol Pot berättar den. Det leder ju till en total ekonomisk kollaps i det här landet. För det blir ju svält av det när man luckrar upp så här mycket på så här kort tid. Då. Akademikerna visste inte hur man skulle hantera marken. Nej, men alltså en så här stor jordreform som görs då på så kort tid leder ju till att man får en ganska så hackig start. För du ska ju liksom, det fanns inte mycket till, man säger, det fanns inga reserver att ta av direkt. så Plötsligt så har ju inte kambodjanerna mat att äta liksom. Och det här försvagar ju landet inifrån och till slut så ryker man också ihop med grannlandet Vietnam som ju då är befriat. Så då blir det istället att eh, nästan lite parodiskt att det är ju vietnameserna som kommer in här. Ho Chi Minh är död sedan 1969 men eh, hans efterträdare då beordrar att man ska inta någon pen och störta Kmer regimen. Så, så slutar det. Så där håll i, håll för, att blir... för att anknyta till relationen mellan de ja, två precis. länderna. Mm. Men det här är ju ett, ett stort liksom, sår i dagens Kambodja. Dels då det här eftermälet det har fått med att man inte har, att man har en utbredd analfa, analfabetism, att man har slagit sönder alla liksom, hela sin, sin, sin välfärd som har grundad på någon form av belästhet. Liksom. Hela statsförvaltningen låg i ruiner efteråt. Så det är ju det fattigaste landet i regionen jämte Laos då som ju också är djup djungel och svårt att upprätta infrastruktursystem och sådär. Ligger inklämt på ett jävla triss. Ja, eller? det gör det. Det finns, finns ju en kust där och så. Men det, det här är ju då en... Ett land som dessutom inte riktigt har zonat eller låtit de här Khmer-ledarna zona. Vissa har ju fått göra det kanske, men Pol Pot, han levde ju liksom Tills han, tills han dog på naturlig väg och eh, blev aldrig liksom straffad för sitt enorma människorättsbrott att mörda miljoner. Liksom. Mm. Vi började ju den här resan någonstans 1929 och det här är avsnitt tre i vår fyrdelade sommarserie. Jag tänker att vi kan väl sluta ungefär där för där var det ju det, det tredje indokinesiska kriget mm. eh, som vi då började 1929 som la grunden till Uh, ja, Japans imperialistiska ambitioner än en gång som vi bredde ut och vi gick in i agentismen snackade vi mycket om vi har nämnt det här nu, fyra stycken nyckelpersoner genom hela det här avsnittet. Det har varit Yamamoto som var den här japanska amiralen. Vi har Chiang Kai-Shek som inte ville att Kina skulle bli kommunistiskt. Vi hade Ho Chi Minh som ville att Vietnam skulle bli leninistiskt och så Pol Pot här precis i slutet. Då. Vi har Frankrike som har suttit fast i ett skruvstäd mellan andra världskrigets dystra slut för dem är jag. Det ordnade väl upp sig, men de fick i alla fall lämna sina kolonialistiska ambitioner innan vi då eh, tog oss till Vietnamkriget och eh, Kambodjakriget. Och idag så har vi fått en uppmålad karta lite grann i alla fall. Ja, så har vi ändå hoppat över ser. stora delar av Sydostasien. Är det någonting du vill hoppa in i här? Man kanske ska säga ändå att <laughs> Det finns ju en anledning till att, att vi inte har nämnt Indonesien, Filippinerna och som vi sa Thailand också. Men det kan ju i alla fall vara, om vi skulle dra det till ett, ett investeringssynpunkt, så är det ju, nu har du nämnt två stycken av de ja. kanske starkaste lysande stjärnorna här. Kina, absolut, men har ju utvecklats ganska långt. Men det mm. som har på senare år i alla fall pratats om som starkast lysande stjärnor är Vietnam, är Indonesien. Mm som någorlunda investerbara regioner i alla fall. Det kan vi återknyta till i sista avsnittet. Mm. Eh, Thailand, varför har vi inte nämnt det? Ja, men Thailand har vi inte nämnt för att det, det är det enda landet i den här regionen som inte blev koloniserat, som lyckades hålla stången. Och det gjorde man med en militärjunta. Och det var ju precis på den linjen som USA gick på när man såg till att Indonesien fick en militärjunta eh, under Sukarno som sen avsattes och blev ersatt av en man som heter Suharto. Och här har vi också enorma människorättsbrott som har begåtts. Mm. Indonesien hade vid sin tid det tredje största kommunistiska partiet i världen efter Kina och Sovjet. Men det rensades ut då av väldigt, väldigt bryskt av den här militärregimen. Och det ledde ju till att det blev en stabilitet här efter väldigt blodiga konflikter där man lyckades ena de här 30 000 öarna eller vad det är. En enorm arkipelag ju. Samma sak i Filippinerna ju, där, där man tillsatte, var det led. Där har vi haft både, både japanskt styre tidigt ja, och så spanskt, spanskt styre. Spanskt och sen blev det ju en amerikansk lydstat under, vad hette han, Marcos och hans skosamlande fru. Finns det många roliga dokumentärer om, hon lever fortfarande. Mm. Det var ju militärstater och det är därför Filippinerna är så bra på basket. Det finns väldigt mycket basketplaner i, i Filippinerna för att man hade så mycket amerikanska armedskickningar. känner jag att vi har gått in på, på outliers vad gäller anekdoter och då är det dags att Klicka på stoppknappen i det här avsnittet som jag redan har berättat ungefär vad det har handlat om. Men man får väl avsluta med att säga tack så mycket för att ni har lyssnat om ni orkat göra det. Klicka gärna tumme upp om det går att göra det någonstans. Skriv en recension, ge oss fem stjärnor och hör av er till oss. Säg vad ni tycker och skriv någonting fint på mejladressen som heter followthemoney.direkt.se På Twitter heter vi ju Snabbel och Joakim Roning eller snabel har Ha det så fint så hörs vi igen om en vecka.